Det här är jag när jag var ung. Som du ser var jag lite lagd åt det tekniska, äventyrliga och risktagande hållet. Det är något som är relevant för den här filmens tema. Sist i filmen bjuder jag på lite mer om mina sjöflygäventyr. Men egentligen handlar filmen om djärva upptäckter, banbrytande uppfinningar och våra evolutionärt betingade könsroller. Finns det några kvinnliga uppfinnare? Jag gör en grundlig undersökning. Hej alla dissidenter och vanligt folk. Jag heter Per Ström och är oberoende dissident. Som du kan se är jag på landet. På 50-talet köpte min mamma ett torp som är åtminstone 200 år gammalt. Och det hänger ihop med hur jag fick idén till dagens film. Förr i världen klistrar man upp sidor ur dagstidningar på insidan av timmerväggarna som ett slags tapet. Jag vet inte varför. På en vägg i vårt torp sitter det sådana här tidningssidor. Bland annat en sida ur Aftonbladet från den 28 juli 1897. Det var 126 år sedan. Där finns en artikel om en djärv expedition som just hade startat. En upptäcksfärd. Det var tre svenskar vid namn Salomon August André, Knut Fränkel och Nils Strindberg som tänkte bli först i världen med att nå den outforskade Nordpolen. Det skulle ske med hjälp av en ballong fylld med vätgas. Så här såg det ut före start när de gjorde sina sista förberedelser. Starten skedde från Svalbard. Och sen kapades förtöjningen och iväg bar det. I början gick det bra. Omvärlden väntade med spänning på nyheter om hur det gick. Det kom en brevduva från ballongen med ett meddelande daterat 2 dagar efter start. Där det stod allt väl ombord. Sen hörde man inget mer från André Fränkel och Strindberg. 33 år senare hittades deras döda kroppar på en ö mitt i ishavet. Då hittade man också deras kamera och framkallade filmen i den. Den här bilden tog de direkt efter att ballongen hade havererat på grund av nedisning och för dålig lyftkraft. De tre männen påbörjade en vandring över isen där förhållandena blev allt värre. Det måste ha varit ett helvete. Här ser vi Nils Strindberg kämpa med släden med deras utrustning på, med snöskor på fötterna. Och här har de skjutit sin första isbjörn. Det var maten. Varför blev André Fränkel och Strindberg enormt intresserade av vätgasballonger och Nordpolen? Vad drev dem att ta den enorma risk det innebar att starta med ballong mot en av jordklotets mest ogästvänliga platser? En plats som dessutom ingen människa någonsin hade varit på tidigare. Jag har svaret. De drevs av den evigt manliga strävan efter att utforska det outforskade. Att undersöka det okända. Det manliga intresset för teknik och naturvetenskap. Den manliga förmågan att fokusera extremt hårt på en enda uppgift. De drevs av manlig kämpaanda och tävlingsinstinkt. Och de drevs av manligt mod och en vilja att ta stora risker. Det är ingen slump att det var tre män och inte tre kvinnor som försökte nå Nordpolen med ballong. Det finns förstås individuella undantag, men på gruppnivå är mäns och kvinnors hjärnor rejält olika. Det beror på att naturen har olika roller i åtanke för de två könen. Att de egenskaper jag räknade upp nyss är specifikt manliga är inget som jag bara drar till med. Många hjärnforskare har konstaterat den saken. Jag har gjort en särskild film om de här hjärnskillnaderna. Om du vill se den så gå in på YouTube och sök på Kvinnors hjärnor är inte som mäns. Jag repeterar den titeln sist i denna film. Om du har lust att stödja min kanal ekonomiskt så är det mycket uppskattat. Då har jag möjlighet att fortsätta göra filmer och du bidrar till kampen mot den politiska dårskapen. Ditt stöd betyder mycket för mig. Tidningsartikeln om André-expeditionen fick mig att börja fundera på var mänskligheten hade befunnit sig om män inte hade haft de specifikt manliga egenskaper som jag nämnde.
om män hade varit som kvinnor och istället fokuserat på relationer, barn och omhändertagande. Egenskaper som i och för sig är precis lika viktiga som de manliga egenskaperna, det vill jag understryka. Mäns och kvinnors egenskaper är avsiktligt komplementära. För att komma närmare ett svar på frågan var mänskligheten hade stått om det hypotetiskt bara hade funnits kvinnor och inga män, gav jag mig ut på internet. För jag ville se vilka män och kvinnor som ligger bakom de stora uppfinningar och upptäckter som har tagit mänskligheten från grottorna till IT-samhället. Det är till största delen samma personliga egenskaper som driver en människa att bli uppfinnare som de som driver en människa att bli upptäcktsresande. Det är väl egentligen bara mod som är mindre relevant för uppfinningar. Hur är egentligen könsfördelningen bakom de stora uppfinningarna? Skriv gärna upp dig på mitt nyhetsbrev. Det finns en länk i beskrivningen här nedan. Tryckpressen uppfanns av Johannes Gutenberg, vilket la grunden för en enorm informations- och kunskapsrevolution och därmed för hela det moderna samhället. Ångmaskinen i sin fulländade version konstruerades av James Watt. Den fick en otrolig betydelse. Ångmaskinen möjliggjorde den industriella revolutionen med masstillverkning av varor i fabriker, och dessutom kunde transporter plötsligt effektiviseras oerhört med hjälp av järnvägar med ånglok på. Vaccinering, som har räddat livet på hundratals miljoner människor, uppfanns av Edward Jenner. Bedövning, som revolutionerade sjukvården på ett annat sätt, uppfanns av Horace Wells. Att osande och väldigt svagt lysande fotogenlampor kunde ersättas med elektriskt ljus som startas genom att trycka på en knapp kan vi tacka Thomas Edison för. Med telegrafen revolutionerades kommunikation så att ett meddelande från Europa till Amerika kunde komma fram på några sekunder istället för att ta flera veckor. Bakom telegrafen anses tre personer stå: William Cook, Charles Wheatstone och Samuel Morse. Sen revolutionerades kommunikation ännu mer av telefonen, som uppfanns av Alexander Graham Bell. Bilen, som tog världen med storm, tillskrivs i sin fulländade form Carl Benz. Den elektriska motorn uppfanns av William Sturgeon. Radio och TV uppfanns av Guglielmo Marconi och John Baird. Batteriet uppfanns av Alessandro Volta. Det första fungerande flygplanet byggdes av bröderna Orwell och Wilbur Wright. Raketen, som bland annat senare möjliggjorde satelliter och därmed GPS-navigering och massor med andra nyttigheter, uppfanns av Robert Goddard. Datorn tillskrivs huvudsakligen John Vincent Atanasoff. Transistorn, en så kallad halvledare som utgör grunden för precis allt som är elektroniskt, uppfanns av John Bardeen, William Shockley och Walter Bratton. Penicillin, som har räddat livet på miljoner och åter miljoner människor, uppfanns av Alexander Fleming. Och kärnkraft uppfanns av Enrico Fermi. Så där kan man hålla på. En modern sak värd att nämna som sista grej är internet, som skapades av Winton Cerf och Bob Kahn. Om man leker med tanken att män inte hade funnits överhuvudtaget, utan att mänskligheten bara hade bestått av kvinnor, var skulle vi då stå idag? Hur skulle samhället se ut? Det kan vi förstås bara spekulera i. Jag skrev en gång lite skämtsamt i en kommentar på Facebook att i så fall hade människan fortfarande bott i grottor. Det visade sig att Facebook har begränsat sinne för humor. De tog bort kommentaren med motiveringen att det var hat. Så kan det gå när man tassar in på känsligt område. Vissa saker får man inte säga för det regerande PK-etablissemanget. Jag tänker sluta cirkeln genom att återknyta till det som inledde denna film,
äventyr uppe i luften. Jag är själv intresserad av teknik och vetenskap och dras till äventyr. Precis som så många andra män. Flyga alltid fascinerat mig. Som barn byggde jag modellflygplan och när jag blev vuxen tog jag flygcertifikat och kompletterade det med utbildning för sjöflygplan. Jag fick tillgång till ett sjöflygplan av typ Cessna 185 på Täby sjöflygklubb vid Hägernäs, nära Täby utanför Stockholm. Nu kommer några videosnuttar från flygningar som jag och min då ganska nya familj gjorde till fjällen i Jämtland 1993 och 1994. Kommentarerna är gjorda i nutid. Nu ska Fabian ombord till lille kanin. Ja, då var det då dags igen då. Vi ser hur det går. Tappa honom inte. Hej då, ön. Teknisk rapport för Astoria. Automatsäkringar. Radio från. Under stigning får man inte luta för mycket. GPS fanns inte, så man flög enbart på karta och kompass. Den här coola sjön tänkte jag landa på, men fick avbryta när jag såg att det var is på vattnet. I några år flög vi runt i fjällvärlden och landade på små sjöar som såg häftiga ut. Vi satte upp tältet, tände brasa och la ölen på kylning i det iskalla smältvattnet. Men en dag blev jag rädd. Som sagt, om du har lust att stödja min kanal ekonomiskt så är det mycket uppskattat. Då har jag möjlighet att fortsätta göra filmer och du bidrar till kampen mot den politiska dårskapen. Ditt stöd betyder mycket för mig. Ha det gott, vi ses i rutan. Kampen går vidare. Nu fan räcker det.